tre saker man kan fundera på nu om man aldrig har gjort det förut. Vilken skada får man av ett skott i magen? Kan vi lösa det danska vapenmysteriet? Och var kopulerades det kungliga brudparet? Sommaren 1678 hade kriget hållit på i snart 4 år och var nu inne på sitt slutskede. En dansk armé belägrade Bohus fästning utanför Göteborg, men lyckades inte inta den trots att man sköt borgen sönder och samman. Samtidigt belägrade den svenska armén Kristianstad och där användes en helt annan taktik. Istället för att skjuta sönder stan stängde man till den så att den danska garnisonen svalt. I Riksarkivet i Köpenhamn finns det bevarat handlingar som visar hur illa ställt det var för danskarna inne i Kristianstad. I Riksarkivet ligger ett antal kartonger och i de kartongerna så finns alla, till exempel kvittorna när de varje dansk enhet hämtade mat i sina förråd som de hade här. Och det intressanta är då att det framgår exakt hur många portioner de hämtade ut. Och man kan se hur man dör våren, sommaren 78. Det är ju regementet som börjar då, ser man, de tar ut 824 portioner och sen blir det 790 och så blir det 600. Alltså man kan följa exakt hur många som försvann och dog. Så det var eländigt för danskarna, ja, sommaren 1678? Ja, en mycket eländigt för den danska garnisonen. Det är uppenbart, eftersom över hälften dog alltså under den här tiden. Men hjälp var på väg till de danska soldaterna. Kung Kristian den femte hade slagit läger i Önnestad inte långt ifrån Kristianstad och nu väntade alla på att han skulle anfalla svenskarna. Men den danska armén hade hittills förlorat alla slag i Skåneland. De fick stryk utanför Halmstad, utanför Lund och utanför Landskrona. Tveksamheten och rädslan började få ett grepp om de rödvita. Skulle den danska armén verkligen våga sig på ett sista slag utanför Kristianstad? De danska utskrivna soldaterna, de var rädda. Det såg man i Lund redan. Terror panicus var det ett uttryck som myntades av en dansk. När en svensk regiment anföll ett dansk vid Lund. Och det som fick dansken att ge vika var alltså terror panicus. Vad var det då som skrämde? Det vill både Knallströms blågula lag och Dahlbergs rödvita lag veta. För en taktik hos den svenska armén var att låta soldaterna spöklikt marschera fram under absolut tystnad. För en soldat som är helt tyst och inte visar känslor trots att man skjuter mot honom. En sån soldat skrämmer betydligt mer. Och kan man skrämma fienden tillräckligt mycket, så kommer han alltså att ge vika. Den svenska taktiken kunde alltså se ut så här. Under tystnad drar man sig mot fienden och när någon blir träffad sluter man bara leden. Fienden hinner kanske bara skjuta 2 gånger under den här tiden, för de ska ju ladda om också och det tar tid med skötet. Och när svenskarna är så nära att de kan se sina fienders ögonviter, så skjuter de allt de har och får förhoppningsvis in betydligt fler träffar på det korta avståndet. Och därefter kastar man sig över fienden och slåss med värjer och med skötkolvar. Men för att den här taktiken ska fungera krävs det alltså att man lyckas göra fienden mer rädd än man själv är. Anläggning! Gör det, Skåne! Jävlar!
Med sina två salvor får det rödvita laget in 14 träffar. Knallström träffas men räddas av sitt harnesk. De blågula får med sin enda salva bara in 5 träffar. Och så var det inte meningen att det skulle bli. Vi får göra ett nytt försök. Anläggning! Fyr! Håll den ut! Håll på! Fyr! I vårt försök får alltså den rödvita sidan in fler träffar än den blågula, och så var det inte meningen att det skulle bli. Men den avgörande skillnaden mot en riktig drabbning är att här inträffar ingen dansk så kallad terrorpanikos. Det är bara glada skåningar som skjuter färgglada kulor på varandra och sen äter pizza ihop. Men vi kan läsa ut en sak från det här testet. Vid varje paintball-drabbning träffades ungefär 40% av de stridande. Och hade det varit riktiga muskötkulor så skulle de flesta av de träffade ha dött en mycket långsam och smärtsam död. Jiri Horal är en kirurg som under andra världskriget var grillasoldat på östfronten. Han vet vilka chanser jag skulle ha haft att överleva en sån här. Jiri, jag blev skjuten av en elak arkeolog. Här. Ja. Alltså, här någonstans fick jag ett fint blåmärke. I buken och nedre del, ja. Ja. Lokalisationen tyder på att det antingen skadade enbart tarmar. Ja. Eller till och med skadade huvudpulsåldern, och det orsakar enorma blödningar. Men okej, okay, alltså om det är huvudkroppspulsåldern, då är det... Ja. Hej då, Per Dahlberg. Ja, ja. Men om det nu hade missat den och varit tarmarna, hur lång tid har jag på mig att överleva? Ja, du har en ungefär 12-14 timmar. Okej, okay. Och de 14 timmarna låter inte som att de hade varit så behagliga, va? Nej, det är väldigt obehagligt. Glöm inte en sak, att själva skottet perforerar tarmen och tarminnehållet rinner ut och orsakar bukhinneinflammation. Men dessutom, kulan själv drar in en massa bakterier och smuts och smådelar. Och det man dör av då, det behöver inte egentligen vara alltså själva skottskadan, utan det kan lika gärna vara av infektion. Inte lika gärna, det är det som händer oftast. Det var det oftaste orsaken till patient, till soldatens död, att han dog av infektionen. Så jag hade, efter det här skottet så hade jag så sagt att dött... Noll chans. Noll chans. Svåra smärtor. Mm. Okej. Okay. Tack för det. Bo Knallström. Men hur gick det då utanför Kristianstad? I Önnestad låg den danska armén och utanför Kristianstad låg den svenska armén. Mitt emellan vid Skepparslöv är det höga kullar. Om danskarna tog kontrollen över dem skulle de kunna innesluta svenskarna och sen gå till anfall. För nu var den danske kungen så osäker att han hade svårt att fatta ett beslut. Uppför de här backarna kom hela den danska krigsledningen tillsammans med 600 soldater och den danske kungen Christian den femte själv. Och då ser han då slätten, och han ser också Karl XI:s armé som ligger här nere från Vä och bort mot Lille Kungsgård på en lång rad. Han såg alltså här och blev alltså lite betänksam. Och då fick han alla generalerna och hans rådgivare att, ja, vad gör vi nu? Och så fick var och en säga det, protokollfördes, så han kunde hänga dem efteråt, den som hade gett dåliga råd. Plötsligt säger kungen, vi återvänder. Sen återvänder hela skaran till Önnestad, de här 5-6 kilometer. Och det här har ju svenskarna sett naturligtvis. Ja, självklart.
och den svenska krigsledningen är betydligt bättre på att fatta snabba beslut än den danska. Karl den 11 ger genast order om att 1500 svenskar ska bege sig upp på säkra höjderna i Skepparslöv. Ja, på natten här, på kvällen, bara någon timme efter danskarna har lämnat detta, så är här full verksamhet. 1500 man under natten tog sig de här kullarna, kanoner och hästar och spadar. Och det vi ska se här uppe, det är det de grävde denna natt. Och plötsligt så har vi en gigantisk fortifikation här uppe. Ja. Och det tycker jag som är så speciellt, det är ju fortfarande, det är rättvinkligt, det här skulle vara idag, om du förskansar, skulle det funka idag. Och medan den danska krigsledningen borta i Önstad fortfarande funderar över om man ska besätta kullarna eller inte, så bygger svenskarna inte mindre än 8 skansar som effektivt stoppar alla danska försök att ta sig fram och rädda den danska garnisonen i fästningen Kristianstad. Så det som händer är att danska armén är på väg för att undsätta Kristianstad, men de blir stoppade bara någon mil ifrån. Ja, en mil ifrån. Och det här, de kom allra längre än till Önstad. Och det ligger alltså bara bakom den mörka skogen där borta. Och då kan man ju förstå hur det känns inne i fästningen. De hör salut, eller inte salut. Dansk lösen. Lösen på tre skott. Ja. Och de svarar med 3 skott. Det jubel i Kristianstad. Danska hären kommer och undsätter oss. Och sen så kommer det aldrig någon. Utan under tiden danska armén står här borta så tvingas fästningen ge upp. Karl den 11 alltså utmanövrerat Kristian den 5. Det stora slaget vid Kristianstad blir aldrig av. Och danskarna tvingas släppa fästningen utan egentlig strid. Kristian den 5 inser nu att Skåne är förlorat. Bara 2 år efter hans succé vid landstigningen utanför Helsingborg är alltså kriget ett fiasko. Och under återtåget mot Köpenhamn bränner danskarna allt som kommer i deras väg. Får man inte Skåne kan man lika gärna förstöra det. Under första delen av 1679 sluter Sverige fred med tysk-romerske kejsaren, Lüneburg, Münster och Brandenburg. Att Sverige nu har fått fred med sina tyska fiender är ett stort problem för Danmark, för de har ju förlorat sina allierade. Och för att ytterligare pressa fienden skickar Sverige en styrka för att ta tillbaka Uddevalla, en av de få städerna Danmark-Norge ännu kontrollerar. Danmark-Norge hade förlorat Uddevalla till Sverige bara 20 år tidigare. Men under det här kriget kontrollerade stan länge av den norske ståthållaren Ulrik Fredrik Gyllenlöve och hans trupper. Men namnet på hotellet där vi övernattat är inte det enda som påminner om krigshändelserna under 1670-talet. När personalen på Bohusläns museum gick igenom sina magasin för en ny utställning, då fann man massor av spännande fynd. Kanonkulor, värjor, men också det här kedjelodet. Kedjelod var avancerade marinvapen på 1600-talet. Främst till för att skjuta sönder fiendeskeppens riggar. De båda halvorna höll sig ihop av en snörstump och när lodet sköts iväg delade sig halvorna och började spinna runt i luften. Det som kedjelodet än träffade måste ha slitits i stycken. Och sen har den då gått iväg så här? Ja, och den kan inte ha gått vare sig fort eller särskilt långt, va? Inte det? Och det, nej. Ja, men nästan har satt att någon kilometer kan det sådana här fara iväg med det. Ja, det betvivlar. Det får ni pröva. Det är för tunga, för det måste ju sjunka rätt snabbt. Men kedjelod är ovanliga fynd. Kanske på grund av att de sköts över vatten och sen hamnade på havsbotten och försvann. Så kedjelodet på Bohusläns museum är ett riktigt mysterium. Var kom det ifrån och vad sköt man på? Och det blir ännu mer mystiskt när det visar sig att kedjelodet är upphittat inte ute i vattnet, utan på en tomt inne i Uddevalla, Södra Drottninggatan 25. Va? Va? Det var ju lustigt. Men du, vad var det egentligen på Södra Drottninggatan 25, undrar jag då? Ja, det undrar jag också. Ja, men nu blir det spännande. Det verkar alltså som om danskarna på Skansberget skjutit kedjelodet in mot land istället för ut mot fartyg i fjorden.
Men i sådana fall måste det ha stått svenska trupper vid Södra Drottninggatan 25. För vi är skeptiska till att kedjelod kunde nå längre än en kilometer. Södra Drottninggatan 25. Här under hittar man alltså, när man byggde det här huset måste det vara, så har man hittat det här kedjelodet. Och så lämnar man in det till museet. Och då är frågan, varför ligger det här, va? Jo, för att här bakom ligger Hålgjuteberget. Där vi tror att svenskarna stod. Är ni framme där nu eller? Ser du mig också? Kom. Svar ja. Hur långt är det mellan Hålgjuteberget och Skansberget? Ja, jag har mätt det till under 1000 meter, det vill säga ungefär 960 meter. Du som gammal militär. Vad tror du om våran teori? Kan det vara så att kulan har gått hit och landat nedanför berget här? Låter det rimligt? Ja, jag tycker det, att det låter rimligt. Svenskarna kontrollerade alltså flera höjder runt Skansberget i Uddevalla. Och danskarnas vanliga kanonkulor kunde utan problem nå längre än en kilometer. Men det snurrande kedjelodet nådde alltså inte ända fram utan damp ner i backen framför svenskarnas ställning. Och vad som gör kedjelodet på Bohusläns museum så speciellt är att det är ett av de få som faktiskt finns kvar. De flesta hamnar ju i vatten och försvann. Det enda andra använda kedjelod vi känner till, det är ett som man har hittat på slagfältet utanför Landskrona. Fyndet i Uddevalla ger alltså klara belägg för att det här vidriga vapnet användes inte bara mot fartygsryggar utan även mot vanliga soldater. Sen var det väl så att svenskarna är på väg nästan och inta Skansen, men så händer någonting. Vad är det som händer? En av de allra sista krigshändelserna här, det var att Gyldendövers trupper här på Skansberget lyckades frakta över ett litet rytteri, det vill säga hästar och ryttare, till andra sidan hamnen. Och i gryningen så anfaller man en ställning som då befann sig vid Folkets park. Och ett 20-tal svenska soldater dödas. Och det tror jag då att det är den sista krigshändelsen i Uddevalla. Och inte nog med det. Striderna här är kanske de sista i hela kriget. För nu kommer vapenstilleståndet. Och efter 5 år tystnar musköterna och kanonerna. Så nu när kriget snart är slut kan det vara på sin plats att påminna om varför det blev krig överhuvudtaget. Det handlade om pengar. Och svenska pengar på 1670-talet är milt sagt en komplicerad historia. Myntexperten Lars Lagerqvist är en av få i hela världen som vet hur det fungerade. Då är det så att enmarken, den är alltså grunden i den svenska mynträkningen. Marken är standard. Marken, en mark, ja. Tyskarna som har lånat ordet från oss. Det är lite större än en krona. Ja, lite större, ja. Men ja. Det är ändå alltså, så där himla olikt är det ju inte någonstans. Nej då. Och det här är tvåmarken, också med Karl den XI. Och tvåmarken, den kallades för en karolin. En karolin, inte två. Och fyra karoliner här kallades för en daler. Men observera nu, vänta, inte riksdaler. Okej, vänta, vi tar det här från början då. Här har vi alltså en mark. Ja, grunden i myntsystemet. Två mark kallas en karolin. Ja. Här har du fyra karoliner. Nej, två karoliner. Två karoliner. Eller fyra mark. Ja. Och det blir en daler karolin. En daler karolin. Till skillnad från en daler silvermynt eller en daler kopparmynt.
eller en dalekorant som är öresmynten i räknaren. Vi har fyra olika daler, ja. Enbart i Sverige. Ja, enbart. Och sen ovanpå det riksdalen, som var internationell, där har du riksdaler. Fem. Ja. Så på en sån där daler var det 32 öre. Men nu var det ju så att här har vi ett 4 öre. Och det här blir så småningom värt, kallas för 5 öre om man ändrar valören, men det ska vi inte gå in på. Och där är ett 1 öre i silver. Nej, för vi vill ju inte förvirra någon. Och 32 sådana här blev en daler. Eller 8 stycken blev en mark. Det där är en 8 mark, alltså 2 daler, Caroline. Sen kommer dukaten. Och dukaten, det var en dåtida euro. Men jag har inte en chans att hålla ordning på det här. Kunde 1600-talsmänniskan hålla ordning på det här? De var så illa tvungna. Man visste att man kunde det här systemet. Ja, särskilt vad vi kan kalla vanligt folk som hade ont om pengar. De var väldigt noga med sånt här och var mycket bättre och kunnigare i den här mynträkningen än vad den mera sysslolösa överklassen var. Så de som inte hade några pengar kunde systemet bättre än de som var... Som var rika, ja, som var rika. Kan man säga. Och allra rikast var rikskanslern, Magnus Gabriel de la Gardie. Det sägs att han ägde 1000 gods och gårdar. När kung Karl den XI var för liten för att regera själv styrdes Sverige av en förmyndarregering där bland andra Magnus Gabriel de la Gardie ingick. Tillsammans med de andra i högadeln kontrollerade de la Gardie över 60% av Sveriges alla tillgångar. Pengar som hela landet behövde gick alltså till ett fåtal stormrika familjer. Och samtidigt förföll fästningarna och hela landets försvar. Och det här är en av anrättningarna som består av 23 olika rätter. Vid den här tänkta middagen dukades det alltså upp 23 rätter och sen 23 rätter till. Och därefter ytterligare 23 rätter. Sen satte man i en liten, i ett litet eget hus här uppe innan serveringen levande fåglar som då när de kom på bordet lyfte man på locket och så flög de upp. Och sen går man sig på efterrätten. Nu kan man ju tänka sig att både Sveriges och adelsmännens hälsa hade varit bättre om adeln hade ätit mindre och folket mer. Men adeln vägrade att lämna ifrån sig en endast liten skorpa. Istället drev Magnus Gabriel igenom en allians med den aggressiva stormakten Frankrike. Och om vi slogs på Frankrikes sida skulle de hjälpa Sverige med pengar. Men den här politiken ledde alltså till krig, svält och enorma statsskulder för Sverige. Så vad var då Karl den XI:s medicin? Enkel. För att garantera Sverige fred behövde landet en god ekonomi. Och därför lät han genomföra en reduktion som tog ifrån högadeln mycket av deras enorma rikedom. Och när Magnus Gabriel de la Gardie dog var han i princip utblottad. Men Sveriges finanser blev allt sundare. Och kanske var det här tanken på den svenska alliansfriheten grundades. Med en stark svensk ekonomi skulle vi inte längre behöva lockas in i farliga allianser. Hösten 1679 slöts äntligen freden mellan Danmark och Sverige här i Lunds domkyrka. För Danmark var freden ett totalt fiasko. De fick inte behålla en endaste meter av sina erövringar och till på köpet fick de lämna ifrån sin prinsessa, kung Christian den V:s egen lilla syster. För så märkligt var det nämligen att Karl den XI hade friat till Ulrika Eleonora redan 1675 och fått ja. Men bara en månad senare anföll Danmark Sverige och kriget var ett faktum. Under hela kriget slogs alltså Karl den XI mot sin egen blivande svåger. Från svensk sida var Ulrika Eleonora en kvinna värd all beundran. Den svenska kungen kunde inte fått en trognare fästmö. För under hela kriget, till och med när det gick som sämst för svenskarna, så satt hon i Köpenhamn och vägrade delta i danska segerfester. Det talas till och med om att hon skänkte pengar till svenska krigsfångar. Efter 5 års väntan kommer Ulrika Eleonora våren 1680 äntligen till Sverige. Och i den nya sparsamhetens tecken blir det inget överdådigt bröllop i Stockholm. Istället viger fältpredikanten Hakoin Spegel brudparet i det lilla slottet i Skottorp.
inte långt ifrån det krigshärjade Skåne. Här fullbordas det i Skottorps slott allra heligaste, bröllopssalen. Här där man kan se Hallandsåsen, gränsen mellan Halland och Skåne, den gamla riksgränsen. Här i den här salen så fullbordas bröllopet mellan konungen av stormakten Sverige och prinsessan utav Danmark. Och det är Hakvins spegel som avslutar hela den här historien med så fina ord. Och han säger så här, och det här är fint, han säger: så var hans kungliga majestät och hennes kungliga höghet klädda ut i deras brudeskrud, och om natten mellan 11 och 12 ut i herrans namn kopulerade. Och exakt var någonstans i den här salen som de blev kopulerade vet vi inte, men det kan vara någonstans, antingen där borta vid den blåa IKEA-soffan eller någonstans här vid Pippi Långstrump-tältet. Vi låter en framtida tv-serie ta reda på det. Får nog sätta igång om det ska bli någon Karl den 12:e, va? Det finns mycket att säga om Karl den 11:e, men det viktigaste är nog detta. Som blyg 17-åring kom han till makten för en stormakt i kris. Men Karl den 11:s egna insatser på slagfälten medverkade till stor del till att Sverige slutligen vann över Danmark. Han blev också mycket folkkär, kanske mest på grund av den långa freden. För Karl den 11:s återstående regeringstid är den längsta fredsperioden under hela stormaktstiden. Och freden var den grundläggande förutsättningen för ett bättre land åt hela folket.